God kväll. Då har det då blivit fredag kväll. Den här 22 oktober. Jag började ju på förmiddagen med att göra en äppelkaka med en slags äppelkräm och ett smör, nej, ett smuldegstäcke. Så det här är alltså då en äppelkaka på mitt vis med ett smuldegstäcke kan man säga. Och jag har ju filmat det här och så receptet finns ju på mitt tidigare filmklipp. Och så vill jag då visa hur jag har presenterat det här. Det är lite kanel som jag bara har stött lite. Jag tycker att det här vita då är en väldigt bra grund till den här lite mörkare kakan då. Och den här vita kokosgrädden bryter ju av. Den är lite mer mild i smaken. Och sen då toppar man bara med lite kanel då. Och det blir en ganska fin garnering på tallriken med kanel. Så det är bara att prova om ni vågar. Och den är super god. Hejdå!